Det stämmer bra. Och lilla klubben här, berätta för mig varför jag, om jag letar efter en hund, varför det är så rostypiskt och trevligt med den här hunden. Det här är en hund som ställer upp på det mesta. Den vill vara med sin familj hela tiden. Och får den det så är den tämligen nöjd. Den behöver ha aktivitet för sin hjärna för att det är bra. Den förr i tiden användes den som kroppjägare på gårdarna. Däremot har jag berättat det för... Gården i vakt och vaktade från intäkter. Så den alarmerar med skall, som är en liten vakthund. Och den är alltid pigg och alert och vaken och ben. Och allt som vaktar på sig. Hur länge har du hållit på med den? Jag har hållit på med dem i 5 år drygt. Och är valpremisur för oss också. Den är lättlärd. Vi har en gårdshund som tävlar i freestyle i landslaget. Tävla framgångsrikt i agility. En som tävlar SM på hög nivå. Vi har också Lina Champion idag.